Och välkomna till en helt ny röstande geroskopskärs typiskt skräckspel kan man nästan säga det. Det är Hell and Neighbor 2 Alpha 1. Jag har aldrig kört, typ Hell and Neighbor 1 Alpha, jag vet inte. Alltså jag har noll koll. Jag vet bara att den här är rolig med den här jävla kråkan som springer i 300 efter en new game. Jag har aldrig kört. Ja, det är första gången jag kör ett Hell and Neighbor spel. Oh shit, vi är redan inne. Kan man inte få gå in på settings eller något? Jo. Jag har inte ens sagt till mina föräldrar att jag har installerat. Oh shit, vi är inne redan. Alltså min... Vart är här? Jag är rädd. Alltså det är inte läskigt så att... Så, utan man är ju mer... Så här, vad händer? Han är inte där. Alltså så kommer han. Varför? Nu har jag lärt mig hur jag kastar. Ja nu. Grejs huvud. Han är inte här. Han är ju på någon egen resa. Han var ju inte i huset. Jo. Hej hej. Oh fuck. Vad ska du med soptunnan till? Ja, så där kastar man. Man kastar på den knappen, ja. Jag menar inte att sparka den. Då vet vi hur... Då vet vi att det inte har hänt något buggat, typ han har försvunnit. Det vet vi nu. Jag fattar inte vad jag ska göra. När han kommer. Nej. Hej på dig! Hej hej. Hejdå. Jag fattar inte. Hallå, jag öppnar dörren åt dig. Du är knäpp. Vet du det? Oh! Vad gör? Hosta han? Oh shit, vad han skrämde mig. Fattar inte hur trä kan rosta, men skitsamma. Nej, det får vi inte då. Kan vi cykla? Nej, det får vi inte. Varför? Vad gör du? Ska du ligga och sova mitt i allt? Nej! Nej, jag tappar kameran! Hallå?
Hejdå. Tack för att du tog med. Oh shit, vad man flög. Var du tvungen att kasta? Hejdå. Hejdå. Jag vet, osch. Men vad han har ju 30, han har ju 30 000 IQ. Han slä. Han var smart nu vad jag trodde. Gå in nu med dina fucket sopor av någon anledning ska du göra. Nej, där. Ja. Vi har sakerna. Det brinner där. Och varför är det fåglar? Tänker att vi ska sätta... Står han där? Ja, det gör han. Hallå? Vart? Vad gör du? Men hej! Nej, varför ramlar jag? Jag behöver... Hej då. Varför ska du stanna kvar ute? Hej, hej. Nu går du. Men jag fattar... Vad är det du vill? Jag kommer ju aldrig in i huset. Smart kille. Vart gjorde han av min hammare? Inte hammare heter det fan inte. Okej, då vet vi. Han snubblar på lådor. Ta med sig 30 lådor. Jävlar, jag tror det var han. Jag öppnar och springer. Oh shit. Han kommer. Kolla. Sa ju det. Kolla vad man ska göra. Nej. Oh sh. What the? Det är inget roligt att känna man bara... Försch. Nej. Vart är sakerna? Kameran. Vart är den där när man ser kameran i? Den kan ju vara bra att ha. Om man ens ska sätta ut en kamera. Måste sätta den någonstans där inne. Och där är den. Okej, då vet jag. Det kan flyga. Kan jag få ta upp? Det kan flyga långt. Så det heter inte hammare. Vad är det här? Ping pong, ping pong. Kik. Vad är det där? Det är en sladd. Men... där, kamera. Jag måste sätta den på något sätt. Nej, men jag ska... Han kommer. Kolla, jag sa ju det. Nej.
Vi tar stolen och kastar på han. Kolla. Men hej! Är du ute och går? Kolla. Bye bye. Hostade du? Du förklarar saken varför det är så många påsar. Han hostar eller spyr i dem. Det är inte särskilt trevligt. Det blir en jättedålig video. Alltså jag springer fucking fram och tillbaks. Är han här inne? Nej, han springer upp. Jag fattar varför. Nej, det gjorde du inte. Du sprang inte upp. Oh shit, jag såg han inte. Det var fucking lådor i vägen. Hallå? Hallå? Oh, no. Jag leker. Hej, hej. Oh, shit. Woohoo! Men alltså, jag vill sätta ut en kamera. Har man tid på sig? Jag har 2 timmar på mig. Mycket tid, faktiskt. Jag har inget. Hallå. Där. Ja. Var det bara jag som hörde han? Han står inte där. Oh shit. Hoppa. Det är ett staket i vägen. Du är dum i huvudet. Det står och hostar igen, kolla. Han står och hostar. Nu har han 0 IQ. Han kunde ha sprungit där och det kanske jag visade där. Hallå? Han är inne. Han flög precis upp till taket. Där står han. Hej. Nej. Han kollar på mig och han såg inte mig. Vad gör du där inne? Kolla mina fötter. Men alltså han har ju Hej. Oh shit. Jag glömde att han hade den där och där sprang jag förbi han utan att han kommer att komma till mig. Nej. Vad är det han gör där inne egentligen? Vad är det här? Hey, osh. La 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 la. Gjorde han mig vit precis eller vad i hände? Man kan springa på. Den kan vara bra att ha. Står du fortfarande och spyr eller vad fan du gör? Hostar. För om du gör det tyst med dig. Bam. Men jag vill. Nej. Men hej. Hej, jag vill bara säga hej. Hej. Vad är det du gör? Spyr du? Nej, du verkar inte vara trevlig. Okej. Vad var det han satte ut där? Det är någon sak han... Oh! Jag trodde han var i huset. Kan du släppa mig? Tack så mycket för åkturen. Där är du. Men. Jag måste hitta.
Det där man kollar kameran in när man har satt ut den. Oh. Okej. Okay. Hur många gånger ska du gå ut egentligen? Ibland är han smart och ibland är han inte smart. Här får du! Ha! Det där hjälpte inte. Vad? Nu står hon och spyr igen. Ja, det får vara allt för denna video. Annars blir jag 15 timmar lång. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte att lämna fett med, prenumerera, tryck på klockan. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst. Vi ses. Hej då.